Hej och välkomna till Sundhult igen. Ni kanske har hört på radion att det är förhöjd skyddsnivå för fjäderfä som Jordbruksverket har gått ut med. Och det beror på att det är fågelinfluensa i Europa, i norra Tyskland bland annat, och man befarar att det kan komma till Sverige. Men vad innebär det för oss som producerar ägg, grönbetesägg och så? Det tänkte jag berätta nu. Skyddsnivå 2 är det alltså som vi har gått upp till i Sverige. Och det innebär att vi som har ägg, producerar ägg och så, måste hålla våra höns inomhus. Har du en hobbyflock så kan du fortfarande hålla dem utomhus, men då måste de vara inhägnade. Men det kan vara en grej att tänka på om du köper ägg och så på Rekoring till exempel, att vi som producerar ägg för konsumenter, vi har våra höns helt inomhus nu för att klara de här skyddsnivåerna. Och det är, maten ska vara inomhus, vattnet ska vara inomhus och hönorna ska vara inomhus så att de inte blir smittade av vilda fåglar helt enkelt. Och här i Sundhult så kör vi lite extra noggrant också här innanför dörren. När vi går in i tunneln så går vi igenom det här fotbadet, eller på så här, men skobadet. Och det är ju för att vi inte ska ta med oss smittoämnen utifrån när vi går in i tunneln för att plocka ägg exempelvis och ge hönsen foder. Det här, det består av Vicon-S. Det är ett desinfektionsmedel som vi blandar med vatten. Och vi har 10 liter vatten i den här och blandar då med 100 gram Vicon-S. Och det gör ju att vi inte tar med oss smittan in i tunneln när vi ska plocka ägg och så. Nu på vår vintersäsong så är det ju inga problem med att det kommer sån här, apropå om skyddsnivå 2. Eftersom vi har hönsen här redan i tunneln den här tiden på året. Skulle det ske på sommaren när de är ute på grönbete, ja då tar vi in hönsen i den här tunneln så får vi ta undan de grönsaksodlingarna vi har här. Men det är väldigt sällan som skyddsnivå 2 kommer på sommarhalvåret, utan det brukar vara på vinterhalvåret och brukar lätta någon gång i mars. Så det är innan vi tar ut hönsen på grönbete igen. Så när du handlar ägg av oss från Sundhult så kan du vara säker på att vi följer de regelverken som finns. Se om vi har några ägg idag också till dig. Och sen kan du då handla av de här äggen på Rekoring runt om i Halland. Ska ni hjälpa till att plocka? Ja, jag gör det nog själv. Så, tills nästa gång. Hej då!